välkomna. Dagens program är lite speciellt. Vi har två partiledare som är så långt från varandra man kan komma i dagens svensk politik. Nämligen Vänsterpartiet. Lars Ohly, välkommen Lars. Tack så mycket. Och Sverigedemokraterna Jimmy Åkesson, välkommen Jimmy. Tackar. Hur är det med dig? Det känns allting okay? Bra, allting, ja. Mycket att göra? Ja, det är det. Den första frågan handlar om svenskhet. Vad är det, Jimmy? Vad är att vara svensk? Det beror nog lite på vem man frågar såklart, men mycket hänger ihop med den subjektiva bedömningen som man gör, och jag gör min bedömning av vad som är svenskhet. Och svenskhet handlar ju om identitet, som jag ser det, hur man själv betraktar sig. Om man betraktar sig som svensk, om man identifierar sig med andra svenskar och det svenska sättet att leva och med det svenska samhället och med de värderingar okay. och normer som okay, finns i Sverige. Men hur ska invandrare göra för att bli svensk någon gång? Om det är möjligt? Det är möjligt, det tror jag. Det har vi ju sett tidigare. Vi hade ju invandring även före den här typen av invandring som vi har idag. Och då lyckades man ju. Om man kom som arbetskraftsinvandrare till Sverige på 60-talet till exempel, att assimileras någorlunda i det svenska samhället. Och framförallt ännu viktigare tycker jag att man lät sina barn bli svenskar, bli en del av det svenska samhället. Och det är okay. egentligen så assimileringen går till. Okej, tack. Lasse, din opinion om det. Vad är för dig svenskhet? Svenskhet är inte något statiskt begrepp, utan det är föränderligt. Det har sett olika ut över tid och det kommer att se olika ut i framtiden också. Mm. Och det beror på att vi som bor här och lever här, vi formar Sverige. Den ursprungliga svenskheten, det är egentligen samerna som Sverigedemokraterna skriver i sitt partiprogram, är en icke-svensk befolkningsgrupp. Det är en ursprungsbefolkning enligt FNs ursprungskonvention. Det visar ju hur galet man hamnar när man liksom ska definiera svenskhet på olika sätt. Det är för fel eftersom svenskhet alltid är föränderligt. Mm. Jimmy, kan du säga någonting den som då som alldeles ni har sagt? Jag tror att samer i första hand betraktar sig själva som samer och har en samisk identitet. Sen är det ju helt klart en svensk minoritetsgrupp. Det har vi aldrig förnekat. Okay. Det är ju en av de ursprungsbefolkningar som vi har i Sverige. Okay. Men det står i ett partiprogram att det är en icke-svensk befolkning. Ja, alltså om man betraktar svenskar som en egen kulturell grupp, som en nation, så är ju samerna samer och svenskar är svenskar. Och samerna men var här samerna långt före de flesta av oss, eller hur? Ja, i delar av Sverige, men kanske inte i Stockholm eller i Skåne där jag kommer ifrån i första hand. Så det är skånska befolkningsgrupper som definierar vad som är svensk och inte ifall man har bott i norra Sverige. Men som jag sa så tror jag att samer i första hand definierar sig själva som samer. Men samtidigt bor ju många samer i Stockholm och är väl assimilerade i det svenska samhället och säkert betraktar sig som svenska också. Så att det är ganska, jag tror inte att det finns några gigantiska konflikter okay. mellan svenska okay, och samer. Okej, tack Jimmy. Den svenska kulturarvet, ni skriver i valmanifest 2010. Det går att kalla det här 99 förslag en bättre Sverige som vår manifest. Mm. Just det. Folk förladdar ner från internet. Mm. Okay. Ni skriver att partiet vill värna, beskydda den svenska kulturarvet och svenskarnas rätt att utveckla sin kultur på egna villkor. Jimmy, vad menar du med det svenska kulturarvet? Konkret så handlar det om att vi lägger ganska mycket pengar. Jag tror 500 miljoner i valmanifestet på just kulturarv. Det handlar dels om att satsa på hembygdsföreningar, på folkdans och på folkmusik och den typen av kultur, men också på andra delar, museer och annan form av kulturarvsvårdande verksamhet och sånt som väcker kulturarvet till liv. För tyvärr så känner jag att inte minst de krafter som från vänsterhåll som Lars Ohly representerar har gömt undan det svenska kulturarvet och det ska vara ut med det gamla och in med det nya, så att säga, lite revolution Lasse. På det sättet. Det finns väldigt många folkdansare och andra utövare av en kultur som har funnits länge här som avskyr allt det som Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna inte står allt, för. Inte allt. Och som verkligen tar avstånd ifrån det här synsättet att det svenska kulturarvet skulle begränsas till de kulturyttringar som de sysslar med. Mm. Utan även där, Sverige förändras. Det svenska kulturarvet idag är inte detsamma som det var på 1920-talet, utan det förändras. Och det är en sorts tillbakablickande, eller stagnerande syn på samhällsutvecklingen som Sverigedemokraterna står för. Och det gör dem så farliga. Därför att det utestänger istället för att inbjudande öppna för nya kulturyttringar. Man kan väl inte säga att moderna kulturyttringar som rockmusik till exempel överhuvudtaget hör hemma i ett svenskt kulturarv i den meningen som Jimmy Åkesson benämner det. Men jag menar att det är en del av den svenska kulturen. Vi är oerhört framgångsrika som musiknation idag. Och det kommer vi att fortsätta att utveckla. Och det är det svenska kulturarvet. Tack Lasse. Hur ska svenska kulturen påverkas till exempel
Hur många filmer om Somalia har vi sett? Hur många filmer om? Från Irak, från Iran eller från Somalia, filmer. Det mest som kommer via TV det är USA, amerikanska filmer. Mm. Kanske den delen påverkar mycket mer än oss än de andra kulturer som finns här. Representerade vi är nog ett av de länder i världen som är väldigt påverkade av, inte minst USA, ja, såklart. Så är det. Men jag måste ändå bemöta det här på något sätt. Därför att jag tycker att den kultursyn som Lars Ohly representerar, som handlar om just det här ut med det gamla och in med det nya, det splittrar ju samhället. Och det gör ju att vi har ingenting att bygga vidare på. Jag tror att det är väldigt viktigt att ett samhälle får utvecklas i sin egen takt. Att vi, all samhällsförändring någonstans har en förankring i också det gamla. Jag har ingenting emot rockmusik och det finns rockmusiker som lyfter upp svensk folkmusik och gör om den i modern tappning. Det är väl ett alldeles utmärkt sätt att utveckla den svenska kulturen, att också lyfta fram det svenska kulturarvet och låta nya generationer svenskar ta del av det svenska kulturarvet. Det har jag absolut ingenting emot, men man ska låta kulturen och den svenska identiteten att utvecklas i sin egen takt. Varför står ni för strukturell diskriminering? Många pratar om strukturell diskriminering. Vad är för dig strukturell? Vad är strukturell diskriminering? Alltså det är den rasism som finns, till exempel på arbetsmarknaden. Men strukturell betyder att finns i staten? Finns i... Den finns överallt. Och det som många invandrare och invandrade kan vittna om, ja, det är att om man till exempel söker ett arbete så är det ofta arbetsgivare som väljer bort utländskt klingande namn. Mm. Eller om man ringer så får man ett annat bemötande för att man bryter. Mm. Det finns en strukturell diskriminering som drabbar invandrare. Den rasismen måste vi göra upp med. Mm. Den har ingenting med egentligen integrationspolitiken att göra. Mm. Utan det är den rena och skära diskrimineringen av människor som kommer från ett annat land eller som har en annan bakgrund än typiskt svensk. Okay. Det här vittnar ju om den företagsfientlighet som finns inom Vänsterpartiet, där man alltså beskyller svenska företagare, de som bär upp den svenska välfärden och som ska rädda välfärden åt oss på sikt, beskyller dem för att vara rasister, att de medvetet väljer bort människor för att de har fel hudfärg eller bryter lite grann. Så jag tror inte att det är på det viset. Det är klart att det finns enskilda rasister som också är företagare. Definiera strukturell diskriminering, Jimmy. Ja, det är att det då skulle finnas strukturer som gör att man blir bortvald till exempel på arbetsmarknaden för att man har fel hudfärg. Jag tror inte att det är så. Jag tycker att om man tittar på fakta så kan man se att det är en väsentlig skillnad mellan den faktiska diskrimineringen och den upplevda diskrimineringen som många säkert upplever. Mm. Men om man tittar på till exempel hur många som faktiskt fälls för diskriminering så är det ganska få i förhållande till hur många som anmäls. Så det vittnar om att det finns inte kanske en så utbredd faktisk diskriminering som Lars Ohly och andra vill påskina. Okej, många säger... Får jag bara säga det? Det finns väldigt många undersökningar som visar att den som har ett svensklingande namn har lättare att komma på intervju och lättare att få arbete. De som söker arbete med ett arabiskt namn eller ett afrikanskt namn eller ett utländsklingande namn har mycket svårare att få ett bra bemötande. Vi har också undersökningar som visar att det här gäller inte bara företag, det gäller myndigheter, det gäller restauranger, det gäller möjligheten att kunna komma in på ett populärt ställe. Den här diskrimineringen är grundad i fördomar. Och det är det ni stryker med hårs. Det är där ni har er grogrund. Istället för att bekämpa de fördomarna och den diskriminering som följer av dem så vill ni uppmuntra dem. Och det är ett rasistiskt parti. Nej, det vill vi inte. Däremot det finns ju, självklart så kan det finnas förklaringar till att om man kommer från ett annat land och har svårt att få jobb i Sverige, det är inte så konstigt. Man kanske inte behärskar språket på ett sätt som man måste för att kunna utföra ett jobb. Man kanske inte har en utbildning som är relevant för den svenska arbetsmarknaden därför att man har fått den i en helt annan del av världen och där är den relevant för arbetsmarknaden i det landet. Så att jag tycker inte att det är så konstigt att prata om strukturell diskriminering och prata om att alla företagare i Sverige är rasister. Det är att gå alldeles för långt. Men det är verkligen ingen som har sagt det. Om jag har sagt det så ber jag om ursäkt, men det har jag inte. Utan vi talar om den diskriminering som drabbar människor med utländsklingande namn, med annan hudfärg, med annan bakgrund än svensk. Och där finns det med samma kunskaper med samma bakgrund en diskriminering som drabbar just dem. Menar du på fullast allvar att företagare i Sverige väljer bort människor för att de har fel hudfärg? Nej, att de har fel namn eller att man inte talar tillräckligt bra svenska. Ja, men det är det så konstigt om att man väljer bort någon som inte talar tillräckligt bra svenska? Det är faktiskt konstigt, för man har tillräckligt bra kvalifikationer har man ju där möjligheten att faktiskt också lära sig det svenska språket i ett arbete. Och den möjligheten tar man ifrån människor som har kunskap, som har utbildning, som borde kunna komma in och göra ett bra jobb. Jag tycker det är rimligt att man väger in till exempel språkkunskaper i de fall det är relevant, såklart, det tycker jag.
Jag vill gärna veta, Lasse, angående privatiseringen. Vad tycker du om det här? Vad kommer att hända de närmaste åren angående privatiseringar? Det som vi ser nu, det är en utförsäljning av vård, av skola, av omsorgsverksamheter som innebär att de privata vinstintressena får ett allt större grepp över de här verksamheterna. Mm. Och när de privata vinstintressena kommer in, då börjar man också sortera människor. Då blir inte välfärden längre generell och allmän, utan då börjar man fråga sig, vem är lönsammast att vårda? Mm. Och då kanske det är så att man tar in försäkringspatienter istället för de som står i landstingskön. Att man börjar fråga sig om man kan på olika sätt avgiftsfinansiera generell välfärdsverksamhet. Och därigenom så får man en skiktning. Mm. Och den här skiktningen drabbar alltid de som har minst. Det drabbar alltid de med de lägsta inkomsterna, de som står längst från arbetsmarknaden, de som redan har minst. Mm. Och det är ju drömsamhället för en borgerlighet som vill öka klasskillnaderna, som vill öka motsättningarna i samhället. Jag håller med Lars Ohly i det att vi måste till varje pris motverka den här skiktningen som kan uppstå om man låter privatiseringar gå för långt. Nu vet jag att Lars Ohly som vänsterpartist och före detta kommunist är väldigt mån om att prata i termer av privatiseringar. Det vi ska är inte ju prata om före detta kommunister nu. Nej, det ska vi inte göra. Men jag tycker att det går lite långt att säga att vi säljer ut välfärden, för att det är inte så. Däremot så konkurrensutsätts vissa verksamheter, och det tycker jag också är viktigt, därför att det finns stora brister i välfärden idag. Och det måste vi komma åt, och det kan man göra genom att öka konkurrensen. Att öka konkurrensen, det ökar också karriärmöjligheter för de som är anställda inom välfärden, i synnerhet kvinnor då, vilket också är bra. Så okay. Det finns många fördelar med det här. Det finns många fördelar med det här, men det måste regleras. Det har vi absolut med om. Det finns en mytbildning om Sverigedemokraterna att de i vissa fall står på de svaga sida, att de på något sätt skulle stå för en generell välfärdspolitik. Men vad Jimmie Åkesson säger nu, det är ju precis det som den borgerliga regeringen säger. Mm. Det är ett högerparti som sitter här. Det är ett högerparti som tycker att man ska konkurrensutsätta, att man ska ha vinstintressen som driver vård, omsorg och utbildning. Kan du svara på den delen? Ja, men det ska inte vara, vinstintresset ska ju inte vara utgångspunkten. Men om vinstintresset i sig kan göra att kvaliteten förbättras, så har jag ingenting emot. Nej, du låter ju som, jag har absolut ingenting emot. Jag tycker att man måste inte vara så kategorisk som Lars Ohly är. Nej, att man pratar om privatiseringar. Skattepengar ska inte gå till vinst. Skattepengar ska inte gå till privata vinster, de ska gå till välfärd. Det är intressant till de som tycker bor jag är i Sverige. Den kvalitet de ska dessutom gå till alla, inte bara till några få, utan det är alla som lever och bor här som ska ha samma rättigheter, samma möjligheter och samma välfärd. Jag står gärna upp tillsammans med Lasse, dig för den principen. Jimmie, vilken roll spelar staten? Eller Sverigedemokraterna? Ja, jag tycker att vi ska ha en stark välfärdsstat. Och det pratar ju ofta inte borgerligheten om. Stämmer den han säger angående staten, Lasse? Så problemet är ju att Sverigedemokraterna har en ekonomisk politik som inte hänger ihop någonstans. Det finns inte en siffra rätt någonstans. Och det gör ju att det går inte att lita på att man skulle kunna skapa ett generellt välfärdssamhälle med en sverigedemokratisk politik. Mm. Vi behöver skatteintäkter. Vi behöver se till att finansiera välfärden. Antingen genom skatter eller genom avgifter. Och tar man avgifter, då blir det orättvisare, för då kommer många inte ha råd. Mm. Och därför så måste man också se till att den ekonomiska politiken är Jag tycker jag måste få bemöta det. För jag tycker att det blir en lite jobbig debatt när man säger att det finns inte en enda siffra som är rätt någonstans. För det vet jag att du inte egentligen tycker. Det är klart att det finns siffror som är rätt i vår budget, och jag vill påstå att alla siffror jag är rätt. För att ta tillbaka där. Det finns siffror som är rätt, men på slutraden så finns det inte någonting som går ihop. Ja, men det håller jag naturligtvis inte med om. Däremot så vet jag att du och ditt parti är väldigt glada för det här med att öka utgifterna och spränga utgiftstak och liknande, och att inte ta ansvar för de statsfinanserna. Men så inte ofinansierat. Det kan vi hålla på att beskylla varandra för det där hur mycket som helst. Jag tycker att det är viktigt att vi ges en möjlighet att utveckla välfärden. Mm. Och det vill vad är, vi välfärden för dig? Välfärd, ja, vi ska ha en generell välfärd. Jag tycker att den princip som Lars Ohly gav uttryck för här alldeles nyss ska vara vägledande. Det vill säga att vi ska ha en generell välfärd, och tillgången till välfärd ska inte vara avgörande av hur mycket pengar du har i plånboken. Och alla svenska medborgare ska ha samma rättighet till välfärd. Begreppet välfärd är ju intressant. För att, ibland så, han har ingen rätt på någonting. Jo då, men ibland så snävar man in begreppet till att bara handla om skola, vård och omsorg. Och det är ju kanske grundläggande välfärdsverksamheter, men jag menar att välfärd är mycket mer än så. Ett välfärdssamhälle, det är ju ett samhälle där ungdomar som flyttar hemifrån har någonstans att bo. Det är ett samhälle där det finns en arbetsmarknad som inkluderar och där alla har möjligheter att faktiskt få ett jobb. Det är ett samhälle som utbildar människor inte till sysslolöshet utan till arbete. Det är ett samhälle där kulturen spelar en mycket större roll. Mm. Så att välfärd för mig, det är mycket mer än enbart skola, vård och omsorg. Och jag tycker det är viktigt. Nu är jag inte säker på att vi exakt definierar välfärden likadant, men jag tycker det är viktigt när borgerligheten pratar om
välfärdens kärna som har blivit ett väldigt populärt begrepp, då ska man ha klart för sig att det är ju ett uttryck för att man vill ha en minimal stat i grunden och att välfärd är bara de här väldigt smala verksamheterna. Och det är inte alls det jag vill ha, utan jag menar att välfärden är mycket mer än bara de här smala verksamheterna. Hur ser för dig den perfekta Sverige? Det perfekta Sverige? Perfekta! Ja, det är där vi har en välfärd för alla som är generell och som är solidariskt finansierad. Ja. Välfärd för alla, okej. Okay. Ja, okay. Naturligtvis. Det tycker jag är det optimala. Och det menar jag förutsätter att det finns en stark inre solidaritet i det svenska samhället. Och det är det som både krafter från vänster och från den extrema högern håller på att luckra upp i det svenska samhället idag. Genom internationalisering i alldeles för hög utsträckning, genom en extrem europeisering genom massinvandring. Jimmy, du måste fråga också dig. Alltså, idag, det är idag onsdag, vi har i riksdagen haft en EU-nämnd. Mm. Så hade Sverigedemokraterna möjligheten att faktiskt ansluta sig till det här som Jimmy Åkesson kallar kampen mot europeiseringen. Nämligen genom att ta ställning för ett rödgrönt förslag som innebär att vi ska ha ett socialt protokoll som är bindande till EUs fördrag, som innebär att kollektivavtalen respekteras, konflikträtten respekteras. Ni valde att inte göra det. Ni valde att gå med högerregeringen. Gjorde ni det? Ja, det vet jag inte. Jag har faktiskt inte insatt det. Jag får väl säkert ta reda på det här efteråt och huruvida det stämmer eller inte. Men Sverigedemokraterna röstade med Folkpartiet, Kristdemokraterna, Centern och Moderaterna för att ministern ska åka ner utan ett uppdrag att föra till ett socialt protokoll med kollektivavtal och konflikträtt som garanteras inom EU. Och det är ett typexempel. Ni är ett högerparti. Ni har inte synsättet att arbetsmarknaden ska vara till för alla. Ni har inte synsättet att fackföreningarna är viktiga. Utan ni har ett företagarperspektiv enbart. Okej. Flyktingarna får en massa generösa bidrag som inte svenskar kan få. Så är det inte, säger Vänsterpartiet. De får samma bidrag som infödda svenskar ifall de inte har något jobb. Din opinion om det här. Rätt eller fel? Ja, det är både rätt och fel. Alltså, nyanlända får ju människor som befinner sig i så kallad introduktion får ju idag ofta inte socialbidrag som det heter, utan de får ju ett introduktionsbidrag. Och det finns vissa skillnader. Till exempel så kan man åtminstone i vissa kommuner få det här introduktionsbidraget och samtidigt tjäna upp till ett par tusen kronor. Vilket man inte kan göra om man har socialbidrag till exempel. Så där finns en liten skillnad. Ja. Men i grunden så är det väl ungefär så att man får ungefär samma pengar alldeles oavsett. Det är väldigt viktigt och det är bra att Jimmy Åkesson säger det. Därför att jag har hört företrädare för Sverigedemokraterna säga att det finns olika bidragssystem. Att invandrade har generösare bidrag, bättre pension lite än svenska. Lite generösare är det. Och det stämmer ju inte. En invandrad pensionär har inte bättre pension än en svensk. Det finns en lägsta pension som både svenskar och invandrare kan komma till dels av. Men de allra flesta svenskar har mycket högre pension av det enkla skälet att de har arbetat längre och bott längre i Sverige och därmed tillgodogjort sig en bättre pension. När det gäller pensionerna så tycker jag ändå det är intressant. Det stämmer i grunden det du säger, att man får så att säga miniminivån. Men jag kan tycka ändå att det är orimligt någonstans. Att det här drabbar ju framförallt svenska kvinnor som inte har arbetat så att säga på den reguljära arbetsmarknaden, utan som har arbetat i hemmet. Okay. Jag tycker inte det är rimligt, jag vill bara säga det här. Jag tycker inte det är rimligt någonstans ändå att man som nyanländ i Sverige får exakt lika mycket som en svensk kvinna som har arbetat och slitit kanske med sin familj hela livet. Men det här är en viktig diskussion, Viktor. Får jag bara säga det? Det här visar hur man slår mot dem som har minst. För att oavsett om man är svensk eller invandrad och har den lägsta pensionen, då har man det inte fett. Det har man verkligen inte. Man har riktigt fattigt med små marginaler för att få det att gå ihop. Så är det, naturligtvis. Och du menar att det är fel att de som har kommit hit till Sverige, kanske flytt från förtryck, från förföljelse, att de skulle ha denna lägsta pension, utan de ska ha ännu sämre. Nej, det är inte det jag säger. Vi slår mot de som redan har minst. Jag säger att det är fullständigt orimligt att någon som kommer nyanländ till Sverige får exakt samma pengar som någon som har arbetat och slitit i Sverige hela sitt liv. Det tycker jag är fullständigt orimligt. Ja. Och då ska du höja pensionen för svenskar, men inte för invandrare. Du menar att är man gammal så ska man alltså ha andra villkor om man har bott i Sverige länge. Och det är där ni skiljer er. Ni slår mot dem som redan har minst. Ni är fega. Istället för att slå uppåt alltså, mot dem som har mest så slår ni neråt. Jag tycker inte att det är speciellt fega att ta upp invandringspolitiken och integrationspolitiken ur ett kritiskt perspektiv. Det är ju väldigt vågat i Sverige idag. Det är en debatt som etablissemanget till varje pris vill trycka ner. Och inte föra överhuvudtaget. Det finns inget modigt inne med att slå mot dem som har minst.
I Sverige har det blivit betydligt fattigare utan invandrare, säger integrationsministern. Alltså det finns massor med invandrare som har bidragit väldigt mycket till det svenska samhället, och det ska man alltid ha med sig i den här diskussionen. Men det viktiga att framhålla är att den massinvandring som har pågått i Sverige de senaste decennierna, den har inte varit lönsam. Hur kan det stoppa massinvandringen? Det vi är ute efter är framförallt att minska asyl- och anhöriginvandringen till en nivå som mer liknar det hur det ser ut i andra länder. Ja, vi vill minska med 90%. Det finns ju ingen massinvandring. Alltså det är en sorts myt. Va? Det är ungefär 100 000 människor som kom till Sverige förra året. Ja. Av dem vill ni att 80 000 överhuvudtaget ska nej, det har du inte läst på. Då, så, jo, ni vill att, så här säger jag, nu ska du lyssna vad jag säger först. Ni vill att 80 000 inte överhuvudtaget ska ifrågasätta att de ska fortsätta att komma. För de är nämligen nordiska invandrare, EES-medborgare. Det ni vill ha bort, det är de 20 000 som har fått uppehållstillstånd. Alltså flyktingarna. Nej, det är de ni vill ha bort. Ni vill ha bort de utomeuropeiska invandrarna. Anhöriginvandring. Ni vill att familjer inte ska kunna förenas. Ni vill att barn inte ska få leva med sina föräldrar. Ni vill att älskande, kära människor inte ska få leva ihop. Det är er politik. Ja, alltså, för det första så Lars Ohly har helt fel på siffrorna. Asyl- och anhöriginvandringen var ungefär 50 000 människor förra året. Och det vill vi minska med 90%. Sen kan inte jag avgöra vem man blir kär i. Och naturligtvis så kommer vi att ha en kärleksinvandring till Sverige. Men ni vill försvåra den. Men ni vill förhindra att människor flyttar hit som är kära i varandra. Nej, vi vill inte förhindra det. Vi vill förhindra det. Asylmissbruk. Det är ett fortsatt splittrande av det svenska samhället. Fortsatt skenande kostnader som går ut över välfärden. Och framförallt, och även jag vet att också du ser de här gigantiska integrationsproblemen som vi har. Du ser den här segregationen. Och för varje år som vi beviljar 100 000 uppehållstillstånd så fyller vi på det här utanförskapet. Och det vi menar är att vi måste sluta fylla på. Det är mängder av människor som flyttar hit från Norge, från Danmark, från Finland. Inte minst från Danmark, där till exempel människor just som är kära i någon från ett annat land flyttar till Sverige. Därför att de förhindras i Danmark med sverigedemokratisk politik att leva tillsammans. Den största invandrargruppen har varit irakier de senaste men åren. Men det problemet är inte att det finns någon massinvandring. Ur ett mänskligt perspektiv så är problemet att vi massutvisar människor till förföljelse, till tortyr. Homosexuella utvisas till Iran. Pojkar utvisas till Afghanistan, till Somalia. Det är barn som kommer hit som inte får stanna. Det är den mänskliga tragedin i invandringspolitiken. Vi har ju Europas mest generösa invandringspolitik. Däremot så håller jag med om att ofta så är det fel människor som får uppehållstillstånd i Sverige. Och vi hjälper inga flyktingar, i alla fall inte särskilt många flyktingar med den politik som vi bedriver idag. Det håller jag definitivt med om. Det är inte därför vi har den här massinvandringen, för att vi vill hjälpa människor, utan vi har den av helt andra skäl. Det finns ingen massinvandring, men du måste sluta med att sprida det. Han säger finns inte, du måste svara på det. Annars programmet, ja, men jag tycker att det finns en massinvandring. Jag tycker att 100 000 uppehållstillstånd per år i ett litet land som Sverige. Det är inte uppehållstillstånd, det är 20 000 per år. Nej, det är 100 000 permanent uppehållstillstånd. Ni som tittar på det här programmet får bedöma om det är sant, den som säger sanningen. Jag är egentligen lite svår för mig. Migrationsverket.se är en bra källa. Att hjälpa invandrare på plats, säger Sverigedemokraterna. Hur ska vi göra det för att minska massinvandring? Vi vill mer än tredubbla stödet till UNHCR, som är FNs flyktingorgan. Då kan vi hjälpa riktigt många flyktingar. Det tycker vi är en viktigare insats. Ibland blir Sverigedemokraternas politik komisk, och det är när man påstår att det här skulle vara en hjälp. För samtidigt drar ni bort 9 miljarder från biståndet. 9 miljarder som riktas till de fattigaste. 600 miljoner lägger ni på UNHCR. Men det är olika saker. Ja. Nej, vi lägger över en miljard. Vi lägger en särskild flyktingmiljard. Jag kan köpa er siffror som jag tror är felaktig som du säger nu. Men låt oss säga att det är 1 miljard. 9 miljarder tar ni bort från biståndet som går till de allra fattigaste. Och det påstår ni att satsa på de fattigaste. Det är ju inte det också en felsyn. Det här går till de allra fattigaste. Mycket av det här utvecklingsbeståndet, det går ju till diktatorer. Det går till rena maffiabossar. Har du några exempel på det? Därför att vi har väldigt, väldigt mycket kontroll i Sverige på hur de här biståndet. Framförallt nu har vi börjat få det, och det tycker jag är en riktig utveckling. Vi ska fortsätta riktigt. i den riktningen. Men det är en mytbildning det också. Men det jag tycker är allra viktigast är flyktinghjälpen. Och det är då man verkligen hjälper människor som har det riktigt svårt. Och som jag sa, den massinvandringspolitik som vi för, den hjälper väldigt få flyktingar. Men då vi hjälper betydligt fler flyktingar med vår politik än med vad Lars Ohly gör. Flyktingar ska ju absolut inte få komma hit, därför att de har en annan kultur, en annan bakgrund. Det är där är rasism. Vi har internationella avtal om att ta emot ett visst antal. Det ska vi fortsätta göra, men vi ska inte fortsätta att bevilja 100 000 uppehållstillstånd. Jimmy och Lasse, jag ville prioritera på invandrarfrågor. Men det finns också andra frågor, till exempel Afghanistan. Vad tycker du om Afghanistan idag? Har ni ändrat opinion före valet, efter valet?
Vi har samma uppfattning, och det som är bra med den rödgröna överenskommelsen som vi kommer att lägga som en gemensam motion i riksdagen, det är att vi byter strategi. Mm. Vi anser att Sverige ska dra tillbaka det militära stödet till NATOs insats där. Och istället satsa mer på bistånd, mer på civila insatser, mer på diplomati. Mm. Kriget har misslyckats och vi måste dra konsekvenserna av det. Okej, ni har ändrats, varför? Det har vi inte. Det är också en sån här mediemyt som vår principiella inställning är klar. Och där har jag ungefär samma inställning som Lars Ohly. Att det här är ett krig som vi inte kommer att kunna vinna. Och framförallt nu, den svenska insatsen, den har förändrats i sin karaktär. Nu söker vi aktivt upp fienden. Mm. Det ska vi absolut inte hålla på med. Utan vår insats i Afghanistan, den ska vara inriktad på humanitära insatser och civila insatser. Det tycker jag är det absolut viktigaste. Okej, Sverigedemokraterna... Det finns en tendens att placera folk i olika fack. Mm? Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti, högerextremparti, nazistparti, populistparti. Vad tycker du om det här? Definitionen som finns? Men varför ska man hålla på med de här epiteten? Nej, vi är inte rasister. Vi är definitivt inte nazister och så vidare. Jag vet inte hur många gånger man ska behöva upprepa det där. Varför tycker folk säger sådana saker? Därför att det är ett sätt att undvika sakfrågan om invandrings- och integrationspolitiken. Man säger, man kastar de här epiteten för att slippa ta debatten i sakfrågan. Jag tycker det är dags att vi slutar med det. Okej, nu. Jättebra. Vänsterpartiet är kommunistparti? Kommunist, nej? Ja. Det finns en poäng i det Jimmy Åkesson säger, att man kan riskera att förhindra och ta en bra debatt. Mm. Ingen ska förhindras från att lyfta problem och frågor, även om de är utifrån, som jag tycker, felaktiga utgångspunkter. Däremot så är det så att er politik måste kunna benämnas för vad den är. Och när ni till exempel anser att det är inget problem med invandring från Norge, men ett stort problem ifall invandringen kommer från länder långt bort, då är det rasist. Nej, det är det inte. När ni pratar om svenskhet alls som någonting statiskt eller stagnerande, mm, så är det ett synsätt som förhindrar människor från att kunna bidra om de kommer hit från andra länder. Vi är väldigt tydliga med det, att svenskheten ska vara öppen. Svenskheten sitter inte i hudfärgen eller någon annan kroppsdel, utan den sitter i dina värderingar och hur du beter dig. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Och har man den utgångspunkten, och kan man inte vara rasistisk, så snälla, kan vi inte sluta kalla varandra för den här typen av saker? Jag lovar att jag ska sluta kalla dig kommunist om du slutar med det här. Sluta vara det, så ska jag ja, det samma. Sista fråga. Lasse, vad är islamisering för islam? Alltså, lika lite som kristendom är en och given religion för alla, så är islam en och given religion för alla. Utan det finns extrema krafter inom kristendomen som jag avskyr. Mm. Det finns extrema krafter inom islam som jag avskyr minst lika mycket. Men det finns också de som religiöst övertygade, som aldrig skulle kunna tänka sig att göra något negativt mot andra människor, och som använder sin religion som den privata övertygelse det är. Både inom islam och kristendomen. Det är inte ett problem. Vi ska vara ett land med religionsfrihet där kyrkor och moskéer och andra religiösa inrättningar ska finnas bredvid varandra. Är ni för rädda för islam, eller finns det i ditt parti islamofobi eller inte? Ja, det jag tycker man kan se är en påverkan på det svenska samhället från den muslimska minoriteten som jag inte hade velat se. Till exempel att man anpassar sig i badhusen, att man har vissa öppettider för kvinnor och vissa för män. Och det är en anpassning till en muslimsk kvinnosyn. Jag menar religion, själva religionen. Ja, men det är ju religionens påverkan på det svenska samhället som jag har väldigt svårt att acceptera. Men för och därför 50 så är det viktigt sedan, att det svenska samhället sätter ner foten. Okay. Och inte får jag bara säga det, Jimmy Åkesson, för 50 år sedan, då hade man olika tider i badhusen. Därför att det var svenskt. Det var svenskt. Och nu så har vi utvecklat vårt samhälle till att bli ett samhälle där sexualiteten har utvecklats, vi har en annan syn på kvinnor och män. Och sen kommer den muslimska minoriteten att påverka det svenska samhället i fel tillbaka riktning igen. Du Nej, det är precis det jag inte brukar göra. Det är precis det gamla Sverige du vill tillbaka till. Det är tack precis det jag så säger. Mycket, mina vänner. Så. Tack så mycket, Lasse, för att du kom till Hola Amigo. Tack så mycket, Jimmy. Ja. Ha det så bra och lycka till. Ciao amigo, vi ses nästa vecka. Tack för att ni tittade på det här programmet. Ciao.